Han kan ju lägga iväg bra från start, det har han gjort tidigare, men det är ju kanske lite extra känsligt idag. Nu sitter alla där hemma som har spikat favoriten i första och var jätteoroliga, men det ska sägas att kapaciteten är hög. Den är rå, tänkte jag säga. Börjar dåligt för nummer 2, The Pirate, redan innan bilen släpper fältet. Har ställt sig upp, säger Galopera. Jag ser Galopera favoriten, även nummer 1 med LB Knäckt också. Två av dem är betrodda borta, en av dem favoriten. Till tät, nummer 6, Captain Nemo tillsammans med Erik Adielsson. Ut i andra spår då, direkt Magnus Ljusen med nummer 4, The Flying Eagle, som provar ordentligt. Erik Adielsson håller i nummer 6, Captain Nemo, plockar upp, väljer att överlåta täten till nummer 4, The Flying Eagle, andra hans favoriten. Som trea finns nummer 7, Melby Kaliber, bakom den nummer 5, Lucanos, 10, Nikolon som femma. Ganska så tuff öppning alla på scenen, så stannar klockan på 1.13. Det var bara tufft i 200-300 meter max, men nu går det riktigt långsamt istället för nummer 4, The Flying Eagle. Vi ska säga också att favoriten har ju ställt sig och finns som sista häst i klungan, näst sista häst totalt. Men det är ju en väldigt, väldigt tuff uppgift nu när kanske värsta motståndaren också har fått ledningen. Först utvändigt nummer 5, Lucanos, har i sin rygg 10 Nikolon. Där bakom 12 Jackpot i tredje par utvändigt, som i sin tur följs av 11 Spader. Längre ner 9 Luca di Quattro i andra spåret. Melby Knäckt avslutar då i andra spår, samtidigt som Mats Ljuse tycker att det går för långsamt. Lillbrorsan får stjäla loppet där fram. Ger sig av med nummer 12 Jackpot. Första varvet travas efter 1.16. Han har kört 20. Ungefär i 500 meter, så det gick ju extremt långsamt där, så han gör ju rätt val där och kliver fram Mats Ljuse med nummer 12 Jackpot, som har varit lite snackis inför dagens lopp, men det är mycket begärt att han ska plocka ner The Flying Eagle utvändigt. Flying Eagle som så när vann en V75-final senast då i den lägsta klassen. Kliver upp en klass nu, mycket betyder det för hästarna i de här lägre klasserna? Ja, men det är klart att det är en faktor, absolut. Sådana blir skarpare, och nu försvann ju favoriten direkt. Men han är faktiskt på gång igen här ute i tredje spår nu. Jorma Kontio är med nummer 1, Melby Knäckt. Får se vad Jörgen Westholm hittar på då. Kanske kan få ut Nikolon nummer 10, visst är det så, går ut i tredje spår. Där framför finns nummer 5, Lucanos, som också går ut i tredje. 12 Jackpot, lite seg sådär som han var senast, utvändigt om ledaren, men fortsatt inte trött tror jag. Tre Swoosh galopperar invändigt, galopperar nummer 2, The Pirate, igen. Han ser väldigt nöjd ut, Magnus Ljuse, i täten bakom nummer 4, The Flying Eagle. Ja, det gör han. Samtidigt så finns ju Melby Knäckt med i det här avancemanget och har ju faktiskt inte så himla mycket mark att hämta in på ledaren heller. Rätt så kraftfullt ut i spåren där också från Lucanos. Som provar ordentligt nummer 5 har i sin rygg 10 Nikolon, som kommer från V75-seger på skärtorsdagen senast. Där bakom finns då favoriten nummer 1, Melby Knäckt, som väntar på anfallsorder i vida spår. För Jorma Kontio ska vara med och göra upp om det här trots en inledande rejäl startgalopp. 4 The Flying Eagle är ansatt utav nummer 12 Jackpot, som vägrar att ge sig. Här kommer nummer 1, Melby Knäckt, ut i banan. 4 The Flying Eagle invändigt, 1 Melby Knäckt försöker att närma sig, gör så också liksom mållinjen. 4 The Flying Eagle. Ledningen. Jajamensan, och Magnus A. Ljuse, underbarnet, årets kusk. De två senaste åren vinner med broder Mattias Ljuses The Flying Eagle i det här loppet. Han har haft lite problem att få av den här ryckhuvan, men det finns en annan detalj som mycket väl kan ha avgjort det här travloppet. Vårt vakna kontrollrum har plockat fram bilder som det var länge sedan jag såg en häst göra på det här viset på V75. Och det handlar om favoriten i loppet nummer 1, Melby Knäckt, som gör ett jättelopp. Titta här när han galopperar. Det är ingen vanlig galopp, utan vad gör hästen? Han försöker ju undvika skuggan. Titta på banan här nu, och snart kommer som ett kaninhopp. Boxtrum. Ja, alltså, han hoppar ju över skuggan. Rädd för sin egen skugga, eller ja, det var inte hans egen skugga, men... Det är från den här tornen som är innanför där man står och är huvudstarter, som bildar en riktig skugga där, ser vi. Titta!
För det där är ju ingen galopp för att travet inte stämmer eller att det går för fort, utan han gör ju ett försök då att hoppa över den här och då mister han aktionen och galopperar. Och med tanke på hästen, han hade ju vunnit loppet. Han hade ju vunnit felfritt, det ser man ju, han spurtar ju ursinnigt ända in i målen. Det är en väldigt bra häst för klassen. Men man kommer tillbaka till det Jorma Conti också sa, han är obruttig. Men kan man inte ha en sån här jordbländare på honom? Det kan man definitivt. Jag är ju lite av en dravbrännare. Då kan man sätta på så här, då ser han inte skuggor. En jordbländare tänker som en halv rattmuff, kan man säga, som sitter under ögonen, eller mellan nosen och ögonen på hästen, vilket gör att man begränsar synen.